man ser att de får, får folk ansikte på det här sättet. Ja, men det behövde sannoliken Tingsryd. Utvisning här nu. Det är lite irriterat där, inga allvarligt, och powerplay för AIK. Med Leon Lerebäck som blir utvisad. Ja, han kom in som tredje man på det där. Det är nog därför han åker på den där. Aningen hög också skulle jag säga. Domarna står och snackar ihop sig. Titta på det igen. Som ni är inne på, han kommer in där som tredje gubbe. Ja, det är axeln där som tar i huvudet, ansiktet. Ja, det är matchstraff. Det är färdigspelat för Lerebäck. Checking to the head. Ja, han kommer ju in. De är ju i en situation. Så där behöver han inte gå in. Och sen så träffar han ju i huvudet också. Så det är... Ja, det blir 5 minuter där. Så det är ypperligt läge för AIK att gå vidare ännu i den här matchen. Ja. Riktigt tufft för Tingsryd förstås. Helgemo där åker över och sitter av. Helgemo som är tillbaka. Han har ju varit skadad länge. Sitter av straffet. Och efter då reduceringen då så åker Tingsryd på den här 5 minuterna.